Kära vänner, kära dyra vänner. Jag är fruktansvärt rörd. Nu är vi återigen tillsammans. Nu har vår lilla värld slutit sig omkring oss i trygghet, vishet och ordning efter en tid av skräck och förvirring. Min visdom, den är enkel, och det finns säkert folk som föraktar det, men det ger jag fan i. Förlåt mamma, förlåt. Jag ser att du höjde ditt ögonbryn, men du tycker att jag pratar för mycket. Jag ska fatta mig kort, Vi ekdalar, vi är inte kommit till den här världen för att genomskåda den. Nej, jag tror aldrig det. Det är lika bra att vi ger tusan i de stora sammanhangen. Vi ska leva i det lilla, i den lilla världen. Den ska vi hålla oss till, och den ska vi odla och göra det bästa utav. För plötsligt drabbar döden. Plötsligt öppnar sig avgrunden, plötsligt ryter stormen och katastrofen är över oss. Allt det där vet vi, men vi vill inte tänka på de där otrevligheterna. Vi ekdalar, vi älskar våra undanflykter. Berövar människan hennes undanflykter och hon blir rasande och börjar slå omkring sig. Människor måste för fan vara begripliga. Annars vågar vi varken älska dem eller tala illa om dem. Världen och verkligheten måste vara fattbar. Så att vi med gott samvete kan klaga över dess enformighet och ändå begåvade konstnärer, aktörer och aktriser, så behöver vi er likt förbannat. För det är ni som ska ge oss våra utomvärldsliga rysningar. Eller ännu hellre våra inomvärldsliga förnöjelser. För världen är en rövarkula och det är mörknar mot natt. Snart är det tid för tjuvar och mördare. Därför finns det anledning att vara lycklig när man är lycklig. Att vara god, givmild, öm, snäll. Därför är det nödvändigt och inte det minsta skamligt att glädja sig åt den lilla världen. Åt den goda maten, åt det milda leendet, åt fruktträden som blommar. Så, nu mina vänner, nu har jag talat slut och ni får ta det för vad ni vill. En obildad restaurangdirektörs sentimentala utgjutelser eller en lallande gubbes eländiga snack. Det får vara hur du vill med den saken. Det bryr jag mig inte om. För här ligger en liten kejsarinna. Och det är fattbart, om en omätligt. En dag bevisar hon att jag har fel. En dag härskar hon inte bara över den lilla världen, utan över allt sammans. Allt sammans.